Det här är din granne. Vad skulle hända om ni tog en kopp kaffe tillsammans? Kanske skulle ni höja varandras puls. Eller dela dramatiska stunder. Kanske skulle ni utforska nya stilar. Eller skapa ljuv musik ihop. Och kanske till och med lämna permanenta spår i varandras liv. Så, igen, är det här verkligen bara din granne?